Ja, hej hörni, vad underbart. Åker ni med en smålänning till? Ja, säger ni. Sätt till när jag pratar för fort, för ingen hör vad jag säger, inte jag ens jag själv. Så ni säger till stopp, säger ni då, så pratar jag saktare. Kan ändra dialekt också, men skit i det nu. Men hörni, jag måste bara få ur mig en stor klump jag har uppe i bröstet. Min son, han pratar om lärare och sånt, min son har börjat skolan. Som har haft sån här teckningsutställning i aulan. Stora väggar, full med teckningar. Från första klassen då. Och de ritar vad föräldrarna gör på dagtid. Deras föräldrar. Och jag är arbetslös då. Ska vi se om min son uppfattar mig här. Jag sliter ner teckningen. Den är helt tom, den platsen han har haft den på. Jag blir så förbannad. Blir det här jag sitter i soffan med en stor påse chips och en stor grogg? Och så skriver puckoläraren Nils mamma stort. Fan vad hemskt, eller hur? Det är fruktansvärt. Ja, i alla fall skaffat... Du, ni är ganska ung och härlig publik. Ni är alltså helt underbara. Det brukar bara vara gamla kärnor och gubbar på stå upp. Ja, skit i det. Det är fritid, då kommer de yngre, härliga människorna. Hörrni, då tänkte jag bara göra... Är det många som... Nu, man har fördom mot yngre, de har inga barn, tänker man då. Men hur många är det som har barn här? Finns det någon som har barn? Lite utspritt, då. Var inte så många. Då vet man vad väntar sen när jag ser min kropp. Det ser ut som en barn nu, men det var 10 månader sedan jag fick. Det är skitjobbigt. Vänta tyst, nu rinner mjölken till också. Nej, vänta, tyst när ni pratar. Vänta, jag kan stå så här lite. Där hade hon klart. Nu titta, de är ganska högt upp också. Vi ser häftigt, eller vi är häftigt, när vi ser bättre grejer. De är ganska högt upp. Nu mina är ganska högt, men jämför med mina som de brukar vara. Nu när jag inte ammar på några timmar, då sitter de här uppe faktiskt. Eller här uppe är de väl. Jag tycker det är uppe, högt. Sen ikväll när jag ammat så är de här. Vi tog oss Silvstedt Marit Paulsen, vi tog oss Silvstedt Marit Paulsen. Tack. Hörrni, kolla, jag har vikt upp armen för jag vill se lite tuff ut. 37 år kärring tatuerar sig. Sugarfree står det. Sockerfri faktiskt. Jag har pundat socker, skitmycket, åt ett kilo om dagen. När jag var gravid då. Så jag tänkte, jag måste gå i hypnos. Så gick i hypnos och försvann beroendet. Så blir beroende av en annan grej, tatueringar. Så på lördag ska jag till Stockholm igen, tatuering ingång sker på egen risk. Och klappa gärna, jag har sån jävla PMS. Oh, herregud. Fan, känns som att push down BH. Åh, oh, fy fan. Sen jag push... Och sen har jag, sen jag står och drar här, jag har sån där strumpbyxor. Jag ska dra lite modern, gick in på Hennes Maurits heter det va, ja, H&M. Gudrun Sjödén brukar jag gå in på, men... Jag var inte i H&M, jag köpte sån här strumpbyxor som ska trycka in magen, platta till magen och lyfta rumpan. Och så satt den bak och fram. Det är fruktansvärt. Kolla, jag står och läser här. Jag kan fan inte läsa vad jag skrivit. Här står mina skämt, jag har inga skämt. Så kom ihåg, man blir dum i huvudet av mamma också. Ni unga söta tjejer här, ni kommer bli gravida snart för ni är så snygga. Slutar ni? Ja, göm dosan. Eller, fram med dosan för killarna, göm dosan för tjejerna. Ja, fan. Vet ni, det är jättejobbigt att vara gravid. För 3 gånger har jag varit det då, ju. Ja, då kan jag stå och dra för på. Så, med stor bröst. Ja. Sen när man är gravid, fan vad konstigt det är. Om barnet ligger där i magen, vad får man då så stor röv? Kommer ni undra? Eller hur? Fan vilken härlig publik, alltså, jag är helt kär i er allihop. Kan vi inte gå hem och vi hör video? Han hängde! Sen då när jag får ut min sista unge nu, hon är så jädra lik min man alltså. Hon är tunn och är blekfyt och kan inte kommunicera. Fan snälla ni är! 100 spänn, fort att klappa. Sen har ni min mormor också, tannalös och inkontinent. Jävla unge. Späller till dem varje morgon. Ni ska inte se skymten av era barnbidrag. Ni ska gå direkt in på mitt bröstlyftskonto. Och de bara, jävla kärring, säger det lilla. Först stod hon och sa, kärring, glår hon. Bris, som min sista bebis. Skulle klappa såhär när jag kom hem. Han säger jag bu. Ni kädan satan, skriker jag.
Och jag, sen ropar han till mig, Silla, eller jag ropar till honom faktiskt, nu rösa, kolla. Jag tänker på ibland, åsnan. Säg till mig så här, säg ja till, kolla vad jag säg ja eller han. Och jag är alltid, jag super ner han så vi håller käft. Det är för jävligt. Och säger han till mig så här, nej det, nu ska jag inte komma på något spontant skämt, de blir så dåliga. Då håller jag käft, jag spolar fram lite grann. I alla fall, jag ska inte stå här så länge. Jag är gift också. Hur många gifter har ni unga, härliga människor? Gifta? Inte ens han som har barn, han är oäktingar. Halleluja! Nej men alltså, jag har varit gift ett tag nu. Fan, fira silkesbröllop heter det. Fan, gift jag aldrig. Det var skit. Fan, jag har gått och drömt om en brandman hela mitt liv. Ja, vem, ja nu är vi generade. Blir ni, ni tre. Vem har inte gjort det? Vem vet inte? Så kan spruta på kommando. Ja. Och du brandman? Inte än. Vad ty? Vad sa? Nej! Håll du på att utbilda dig? Nej, men vi säger så, så kan vi säga så. Men du får småla, va? Då är det inte intressant. Usch, jävla tattare. Det är min gubbe, avloppsgubbe. Ja, det vet inte du. Eller, men det är du, min älskare. Tyst. Gör dig. Tyst, nu ska du stå upp. Du ska inte stå upp, men du får prata med Thomas om du ska ha en tid här. Nej, jag skojar. Nej, du blir otrevlig. Nu kom PMS, vet du. Ja, nu är det runnit klart, så. Ja, i alla fall, hörni. Jag visste av oss. Klappa, vad härligt. Fan, vad gött. Hörni, min gubbe avskubbe. Han tjatar ens för mig. Nu ska jag vara snabb. Vi har ett mundigare. Så han säger, det är 7 minuter, Silla, för fan. Han slår till det, sa han, Thomas. Passar det då, för jag kan ta kvando då. Vänder jag bort från Thomas. Han klingar snart en jävla klocka. Hörni, min gubbe avskubbe. Varenda dag när han kommer hem så går jag in på toa och bajsar. Han har så här rena skitar. Så han säger, Silla, du får inte spola ner tops i toaletten. Det blir stopp då. Fan, kan man spola ner blöjor? Kan man spola ner tops? Det är fruktansvärt. I alla fall, jag är arbetslös som sagt. Ja, det syns ju. Man hör ju det också. Man får ingen notorisk lögnare med mundiari. Får jag jobb eller? Nej. Stämpla, fan. Ja, kolla hon. Är du arbetslös? Hon är också arbetslös. Skitfull. Arbetslös i skada. Semester med ulmag och liggsår. Fruktansvärt. Nej, men så sätter han ut en annons nu. Idén har jag gjort faktiskt. Jag jobbar i Stockholm. Jag skiljas och flyttar från min man i Göteborg. Jag bor själv i Stockholm i detta och tjänar mycket pengar. Och tjänar mycket pengar på par, tänkte jag. Men då skriver jag så här, ung, är inte ung, men hyfsat ung. Kvinna, hoppar över notorisk lögnare också. Söker jobb, helst oseriösa, svar gärna par. Och vilka ringer och mig då, tror ni? Hur lät det? Ja, då... Flåsen ringde. Och då blev jag faktiskt skitförbannad. Fan, ringer hem till helt främmande kvinna i mitt på ljusa dagen och flåsar. Hetsa upp en sen, bara slänger på!